jättebra nu i alla fall, Elin. Du fortsätt också, fortsätt alltid vara så sprödande här liksom där. Fortsätt alltid tro på dig själv, Elin. Gå din egna väg, för du är fin precis som du är. Ändra dig aldrig, okej? Okay? Tommy, Yumi, fanpage. Det betyder så mycket för mig, ska du veta. Jag tycker det är så kul. Med Elin såklart. Och du har också ett grymt Instagram-konto som heter Tommy, Yumi, fanpage. Det betyder så mycket för mig, ska du veta. Jag tycker det är så kul.